Den här delen om AI som stöd vid akademiskt arbete handlar om kreativt tänkande med exempel såsom söktermer, teoretiska perspektiv, forsknings- och intervjufrågor, argument och en bonus om att generera idéer. 1. Få förslag på söktermer för att hitta lämpliga källor. Du skulle kunna skriva så här, men det är mycket bättre om du är mer specifik. Fundera på vad det är du egentligen skriver om och få med dig i texten. 2. Och då får du också några uppslag på bra söktermer att starta med. Sen kanske du glömde att nämna någonting eller du ser att du behövde också ta med ett annat perspektiv. Och då kan du fråga hur ändrar det här söktermerna? Så hela tiden är det en pågående diskussion som du kan ha med den generativa AI:n. 2. Få förslag på olika teoretiska perspektiv. Om du bara skriver att du vill ha teori om hälsa så är du lite vag. Återigen, var mer specifik och skriv vad det egentligen du skriver om. 3. Då får du också bättre svar. Och sen fortsätter du att ta reda på mer. Till exempel i det här fallet, du vill ha mer kött på benen när det gäller en teori. 3. Få exempel på forskningsfrågor baserat på ämnesområde. Nu vet jag att jag är tjatig, men återigen, var mer specifik än att skriva så här allmänt. För då får du bra forskningsfrågor. Och så kanske du med hjälp av de frågorna du får så kommer du på att ja, men det här var ju lite fel riktning och då behöver jag ändra på det. Och då får du nya frågor som bättre stämmer överens med det du behöver. Och så där fortsätter du. 4. Få exempel på intervjufrågor kopplat till en specifik frågeställning. Just det, en specifik frågeställning. Intervjufrågor för lärare. Alldeles för vagt. Fundera på vad det egentligen du behöver. 5. Och då får du exempel på bra intervjufrågor. Återigen, här kanske du märker att du kanske har missat någonting eller att det tar en vändning som du inte riktigt har tänkt dig för att du behöver inkludera det här eller det här. Och så kan generativ AI svara bättre och mer, ännu mer specifikt. 5. Få argument för eller emot någonting. Återigen väldigt vagt. Ta med vad det är du egentligen behöver. Då får du bättre svar. 6. Och AI svarar med argument för och emot. Och här kan du verkligen gå in. Kolla vad det står och sen ifrågasätt. Till exempel, här står någonting märkligt om att det kan leda till konflikter och du kan fråga vad. Så fortsätt, ge dig inte, djupdyk. 6. Generera idéer. Ja, det här är en liten bonusgrej för visst kan du bara skriva, ge mig idéer om det här eller det här. Men du kan också vända på steken och låta AI fråga dig för att den sen så småningom kan komma fram till, i det här fallet, vad du skulle kunna skriva om i just naturvetenskap. Så med hjälp av en, när du inte har så mycket bakgrund, så kan du alltså vända på steken på det här sättet.
Och då kommer AI att fråga dig. Och baserat på vad du svarar så drar den upp nästa fråga hela tiden. Och till sist så kan den då också ge dig ett ganska bra förslag. Huruvida du vill använda det eller fortsätta är ju upp till dig. Och du kanske behöver ha mer kött på benen och fråga specifikt någonting om det den föreslår.